Stort tack för det, herr talman. Den indiske författaren Parkai Mircha skrev i en essä här nyligen att Israels första premiärminister Ben Gurion beskrev överlevarna från förintelsen som mänskliga spillror. Har man överlevt ett folkmord är det nog det ordet som man ska använda sig av. Och människorna som befinner sig i Gaza nu kommer när den här konflikten är över, vilket vi hoppas är snart, att vara mänskliga spillror. Och då blir frågan om en tvåstatslösning väldigt, väldigt komplicerad. För att precis som att staten Israel inte kunde byggas på bara mänskliga spillror, utan det behövdes en stor mängd människor från diasporan och boende redan på plats för att bygga upp detta, så kommer det behövas även i staten Palestina. Och då är frågan om flyktingarnas rätt att återvända akut. Där måste vi redan nu säga, självklart måste flyktingarna få återvända till staten Palestina för att hjälpa till att bygga upp. För man kan inte bygga en livskraftig stat på mänskliga spillror. Likaså så håller jag med om beskrivningen av Hamas. Hamas ska fördömas. Jag tycker staten Israel ska fördömas. Islamiska jihad ska fördömas. Det finns massor av grupper som ska fördömas. Men det är så oerhört viktigt att vi kommer ihåg att det finns också de som sitter fångar i Israel. Fångarna, barnen i de israeliska fängelserna, de måste ju också släppas. Men det pratar vi inte om. Så frågan som min kollega Ida Ekroth ställer här är ju högst väsentlig. Är palestinierna människor? Jag är övertygad om att utrikesminister Billström tycker det. Men jag tror också att vi måste vara överens om utmaningarna här. Och hur svårt det kommer vara att bygga upp den palestinska staten. Det är lätt att säga tvåstatslösning. Men vi måste också våga agera mot Israel med kraft. Men vi måste också våga stötta Palestina med lika stor kraft. Tack för ordet, herr talman.